Nu, mitt herrskap, så är det dags för en lite speciell hyllning. Det här vet inte kvällens jubilar någonting om faktiskt. Men det finns en person i kronprinsessans absoluta närhet som vill framföra en personlig hyllning. En stor applåd för kvällens sista gratulant. En riktig drottning. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. En sång vi brukar sjunga tillsammans. Men finns här någon som stämmer in på dessa ord? En nordisk frifjälla som blivit gammal? Victoria, jag vet något som du inte vet. En överraskning du ska få med detsamma. För dagens höjdpunkt är inte något dyrköpt paket. Nej, nej. Det är en sång i present från din lilla mamma. Så, nu vill jag gratulera och salutera Victoria. Alldeles för kort. Julal, kalas, din konfirmation. Och när du tog körkort. Men allt i rätt ordning. Här ska du få din historia. Det började en dag när din pappa och jag träffades och det sa klick. Några månader gick och på ett ögonblick en syn för jag kände en klick. Det var lilla du som gjorde debut på prick en halv meter lång. Du lärde dig stå, du lärde dig gå och vinka från slottets balkong. Din första Nobelfest jag minns. Och från Ockelbo kom det en pris. En blick, ett klick och sen en klick. Och ni Estelle och Oscar fick. Du gav dina syskon inspiration. Jag blir mormor och farmor, dags för passion. Du lär dig från mig. Modig och varm.